presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Ja, du, matchen igår, vad säger vi om den? Ja, den var svängare än. Den var lite börjande fram och tillbaka. Det var väl ingen bra start från oss de första 10 minuter, men sen tycker jag vi tar över mer och mer. Men vi bjuder väl alldeles för mycket på några chanser, tycker jag. Det känns som att det var lite bjussigt åt bägge hörnorna in emellanåt. Ja, det var en svängig match, men till slut så hittade vi ett sätt att vinna, så det var väldigt starkt att komma tillbaka. Powerplay börjar funka. Du står och kör slagskott där på bortre. Ja, de gnäller ju som fan här alldeles runt att ni inte skjuter, så det är bra att skjuta ibland. Du, när 4-1 går in och det blir en straff fram till 5-1, vad känner man i båset då när det är liksom halv tredje kvar? Nej, men såklart det är surt eftersom vi har haft så många lägen som vi hade på matchen och sådana onödiga lägen som vi släpper till. Så känns det surt, men sen så får vi ju några mål där och då känns det här, fan vi är med igen. Så det var starkt av oss att komma tillbaka och vinna. Känslan i gänget då måste ju vara helt fantastisk för att göra den här vändningen. Ja, men såklart det är jättebra. Vi har väl några vinster på dagen och får bra självförtroende i gruppen. Och det syns väl att vi har bra självförtroende och vi orkar vända en sån där match också. Så det är ju ett bra tecken. Lite svängdörrschock i de två senaste matcherna. Oskarshamn och Örebro, troligen inte imorgon när Växjö kommer hit. Inför en igen välfylld arena. Vad säger ni inför morgon då? Nej, man har lite mer tålamod. Vi vet ju att Växjö är ett riktigt bra lag som vill spela med pucken och inte gå bort så och ge bort så många lägen som vi har fått nu de andra matcherna. Så det gäller för oss att ha bra tålamod så kommer vi få några lägen och då kan vi avgöra matchen. Och Nygård då, är han i ett stim eller vad är det frågan om? Ja, nu är han ett riktigt stim. Han är grym. Han är viktig överallt på isen och utanför och allt. Så han är ett riktigt stim nu. Dagen efter måldramat i Örebro, Thomas, vad har du sett och vad vill du inte se igen? Nej, men jag tycker att vi behöver bli stabilare som lag. Det är för mycket upp och ner. Vi ger bort för mycket målchanser, tycker jag. Och det har liksom varit, vi är bra i 15 sekunder och så ger vi upp två stora målchanser i 10 sekunder. Och sen kan vi flytta ner spelet och spela anfallshockey en minut. Och sen ger vi upp en ny chans. Så att på något sätt behöver vi... var bättre i det spelet och SHL en tuff liga, så det gäller att lära sig fort och vi behöver definitivt vara bättre i det spelet om vi ska gå långt. Så att det behöver vi fortsätta jobba på och sen var det en grym stark comeback och det var väl kanske inte riktigt välförtjänt för Örebro att leda med 4-1 där, kan jag tycka. Så att det var en svag start av oss första 10 kanske i matchen och sen helt okej i slutet på andra där, eller första och sen hela andra är väl relativt bra och sen tuff start på tredje och sen som sagt drog ut starkt och knyta näven och komma tillbaks och det var väl retroaktiv utdelning på något sätt på slutet. Någonstans så är väl det ändå en riktigt moralboost för att göra den där vändningen. Det är ju 4 raka mål ändå. Ja, men så är det ju. Absolut. Och det är bra att vi inte ger upp. Och sen behöver vi lära oss att inte sätta oss i det där läget liksom och inte spela sån svajig hockey. Så att vi får jobba på. Nu har vi mött två lag som inte har något emot att spela på det viset. Och imorgon kommer Växjö hit som ett helt annat uppställ, antar jag, även i era papper. Hur ser du på matchen imorgon och vad behöver vi göra bättre? Nej, men som jag har sagt så är det ju just det där med detaljerna på små detaljer på individnivå eller på lagnivå. Så att vi hjälper varann och gör det på ett bättre sätt. Sen... har vi gjort två ganska bra matcher mot Växjö. Jag tror vi vann här hemma i hyfsat tidigt med 4-2 eller något sånt. Och sen gjorde vi en bra match där nere för någon månad sedan eller två här. Så att vi vet väl ungefär vad som väntar och de spelar väl snarlikt som de har gjort innan också. Så att ett bra lag, bra backar, bra på att diktera tempot med pucken. Så att det gäller att ta bra beslut, vara aggressiv när man ska vara det och kanske hålla ihop laget ibland när de har puck, så att det är svårt att ta pucken bara när man vill av dem. Så att ett bra lag, men vi har tagit 4 av 6 poäng mot dem, så att vi känner att vi har en bra chans. Och en välfylld arena i ryggen ser det ut att bli igen. Det här vi har en full bortastå igår som ni skickade hem glada. Känslan där?
Nej, men det hjälper oss ju såklart. Och både i Oskarshamn och nu i Örebro så kan det ju vara det liksom som ändå ger oss den där sista boosten. Hade det varit noll på bortastå i de där matcherna, då kanske vi inte får med oss någon poäng. Så att de gör ju sjukt stor skillnad. Och här hemma har de varit fantastiska både i fjol i slutspelet och nu också i grundserien. Så att vi hoppas vi ska bjuda upp till dans, så att de är med på tåget också. Det brukar inte vara något problem. Så att, det ser vi fram emot.